Så, det är ballader, hiphop, rock, country och vad står det längst ner? Ja, jag vet inte vad det är för någonting. Ja, är ni redo? Ja. Är publiken där ute redo? Det här kommer bli det bästa ni har hört i hela ert liv. Ja, men jag känner också så. Nästan för öronen, för ni kanske inte är redo för att höra hur sjukt fett det här kommer bli. En stor applåd för Musikhjälpens tre programledare. Kör igång. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to me to go over everything. They say time's supposed to heal you, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about how we used to be. We are younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at my feet. There's no difference between us and a million miles. Hello from the other side. En stor applåd till Musikhjälpens programledare Gina, Kodjo och Linnea!